Vi går in i modul nummer 6. Här fortsätter vi att jobba mycket med stationär gång och olika speltekniker. Men vi varvar som vanligt lite om modulen. Vi lägger in gångens historia här. Vi repeterar Yogi Bhajans vers. Vi går igenom de här Tai Loi-tecknena på framsidan av gången. Var kommer de ifrån? Sen en mängd speltekniker. Hjärtslag, sweet spot, rytmiskt gångande. Och som sagt, till detta så är det knutet övningar som man du skriver ut, tränar och övar på egen hand. Vi går igenom spelteknikens slör, vi går igenom spelteknikens spela på kanten. Vi gör tsunami, övar på det, sammanfattar allt i 2 stycken live performance som vi också har kommentarer på. Och som vanligt, efter detta en sammanfattning. Och du får öva på samtliga tekniker i modulen och göra ett kunskapstest. Sedan var vi klara med modul nummer 6.